time to get ill. Processen går till på det sättet att vi ordnar fyra olika uttagningstillfällen. Nu det här året så hade vi Åbo, Åland, Vasa och Helsingfors. Och det är 10 stycken lyckliga dansare som kommer med till MGP-finalen. Det är så många saker som påverkar vem som kommer med. Men det är just den här utstrålningen, det är att jag ser att de faktiskt vill vara med. Och sen är det såklart våra finalister som påverkar. Att jag vill se, är det flickor med, är det pojkar med, vilken ålder är de? Det ger en lite konstig bild om det är en 11-årig flicka och så har hon liksom 15-åriga flickor som dansar bakom henne. Utan jag vill faktiskt att det ska vara en bra helhet och att den här hela liksom shown ser bra ut. Jag har funderat och tittat på videorna och bilderna miljoner gånger, men det är nog sådana som liksom jag såg från första stunden att de kommer med. Sen finns det såklart sådana som faktiskt överraskar mig, att jag kanske i början inte tänkte att de skulle kunna vara, men sådana kom också med. Nu har jag valt ut mina dansare, 10 stycken blev valda. Nåja, jag valde med Filip. Hej. Hej. Här har du ett meddelande som du sätter på. Hej Filip. Vet du vad? Du har blivit vald till MGP 2016 som bakgrundsdansare. Yay! Yes. Jag väntar på att få träffa er alla på MGP-lägret. Yes. Nåja, jag har valt med Giselle. Hej. Hej Giselle. Vill du höra något roligt? Du har blivit vald till MGP 2016 som bakgrundsdansare. Yeah! Yes. Herregud, jag vet inte vad jag ska säga. Jättekiva. Jag hoppas att den är lika ivrig som du var på auditionen och att du är färdig att jobba hårt. Hej då! Jag har valt med Aisha. Hej. Har du ett meddelande till dig? Hej Aisha. Vet du vad? Jag har bra nyheter åt dig. Du har blivit vald till MGP 2016 som bakgrundsdansare. Yeah! Vi kommer att ha det superkul. Okej, vi ses på MGP-lägret! Känns det? Bra. Tack att jag fick komma med. Alla var jätteduktiga och jag tycker vi hade jättekul. Så att jag hoppas faktiskt att de som inte blev valda kommer med kanske nästa år. Eller om inte nästa år så sen efter det, men i alla fall att de fortsätter dansa, för att det är nog det viktigaste.